jätten Landby utmanar allt på jorden befintligt organiskt liv till en kraftmätning där ren och rå styrka fäller utslaget. Ni må vara brottare, tyngdlyftare, professionell atlet. Ni får 1000 kronor om ni gör Landbys kraftprogram efter. Atleternas konung, buffen från Hirsche, Sixten Landby. Det första var att lyfta en järnbumling som vägde 32 kilo. Det var ungefär 1 meter lång och grov var väl ungefär en 40, eller inte, han var 30, det var 30, 35 centimeters genomskärning. Den vägde ju 32 kilo. Jaha. Finns det någon här som förmår rubba ens den här? Det ser starka ut en del här. Då la han järnbumlingen i hans hand och stod närmast. Jaha. Nu har ni järnbumlingen i jämnhöjd med låret. Ni får ett, den inte något, nej. Fick den inte 1 millimeter från låret. Då skrek skåningen så här. Ja, ja, där ser ni. Armen vek sig som ett vassrör. Men det, du vet, de viktigaste proverna man gjorde där, det var att jag bröt ut en ny hästsko med händerna. Det var en enda på jorden som kunde göra. Och så var det en järnbit, alltså det var detsamma, eller en 8-tums ekspik. Den tog jag och böjde ihop till en båg. Då var det alltså där 3 prov. Och så sa de så här, ja, vi har skaffat en cykel här. Då tog jag in mitten på ramen. På ytfingret skulle det vara rakt. Det fanns ingen som rubbas den. Och det var undersökt, det fanns inte en på detta jordklot. Inte Kina ens, det är så mycket folk. Som kunde ju eftergöra detta och ens rubba cykeln i 1 millimeter från golvet. Du vet att som han var ju beundrad och känd. Och han gjorde ju kraftprov och de kom till oss. Mycket ungdomar och så. Bara privat? Ja, privat. Och det där blev ju ingen slant där. Så det, de uppmanade ju då att det kommer ju Tivoli. Som ja, fick Tivoli, höra talas om det. Tivoli-människor som jag tror inte om Tivoli och ville engagera han. Det är så det började. Ja, det började så. Men det är klart att det där hade sina sidor och för det var hemskt dåligt betalt. Det var det ganska slitsamt också kan jag tänka. Ja, även det då. Att resa runt så där. Ja, så måste man vara engagerad då. Då. Så det var ju riktigt. Mm. Var det roligt då? Var det kul? Ja, vissa gånger var det. Vad var det som var roligt med det? Ja, har det riktigt roligt vet jag då faktiskt inte om jag ska säga. Men det gick. Det är väl inte så mycket här på jorden som där man måste arbeta lite för mycket som är naturligt. Du var inte rik på det. Var det därför du slutade? Ja, det var det. Pengar? Ja, det kan man uttrycka sig så. Ja. Ja, det var ett ganska bra uttryck. Det var ett hårt liv alltså. Ja, det var det. För vet man, man tjänar inte mer än en vanlig grovarbetare och en stjärnartist. Vet, kan inte nöja sig med sånt. Utan det är klart, man höll ju på några år, ett par, tre år med helsäsong alltså. På en 3 månader och sådär som det är på sommaren. Men du vet, jag tyckte att förtjänsten blev för dålig. Jag tyckte nog att det var trevligt, men för all del, man inte blev uppskattad. Och de förstod ingenting, om vi ska säga så. Och bror min här är en mycket intelligent person, han brukar säga åt mig då, ja, att visa såna här konststycken och krafter för människor som ingenting begriper det är sant, för om du gick ut och lyfte ett hus, du tog 2 lyftkrokar, skulle publiken glo på det så här och inte förstå ett lyft. Så du vet, är det till och med en sån idrott då, blir det, då är det nästan ännu värre. Det är tveksamt om en kringresande atlet kan pensionera sig.
Men Sixten Lambie har gjort det ändå. Tillsammans med broder Kurt bor han i ett litet hus i Håkmark utanför Umeå. Det var aldrig någon som fick de 1000 kronorna. Så på sätt och vis kan man säga att Sixten drog sig tillbaka obesegrad. Alltihop började med att en ovanligt kraftig löjtnant vid Jämtlands infanteriregemente gifte sig med dottern till en bonde som en gång bar sin häst 3 varv runt huset. Löjtnanten blev rallarbas och därefter resande i färdigsydda kostymer och sedermera far till 10 barn. Så fort det fanns blodet där så var det övernaturligt stark. Sen annan sak, det är inte bara frågan om det på farsläkten. Mamma släkten vi fullt ut. Ja, nästan värre. Värre, tänkte jag. Ja, ja, åtminstone en det känt var värre. Ja. Och han var morfar våran. Ja. Far åt mamma. Ja, han var fruktansvärd. Du vet, folk som såg han när man ska tala om en efteråt sa... Jag undrar vad det var för en karlhenna som jag fick se. Han var brej som en ladugårdsdörr. Och han var så hemsk med såret att han var värre än en gorilla. Han vägde mellan 200-300 kilo och huvudet hans var som 4 människohuvuden. Det var någonting hemskt. Och händerna, det var någonting kolossala. När han la upp händerna så var fingrarna hans grova som falukorvar. Och naglarna, de var som matskedar. Det var en fruktansvärd man. Då är ni ganska små jämförelse. Oj, vad små. Och sen hans söner då? Och hans söner då, alltså morbröderna våra. Ja, fruktansvärt starka män det. Ja. Och stor då? Jo, stor då. Och känd för våra vackra män. De levde ju bara för ett tag sedan. Ja, morfan. Ja, du säger känd för att vara vackra män. Jag har ju också ett rykte om att vara vackra. Ja, det är inte otroligt. Men jag vet ju ingenting själv, men det kan ju hända. Ja, jag vet. Kvinnokarar. Ja, jag vet. Ja. Man måste vara snäll med fruntimmerna. Då ser ni inga kvinnor ändå. Nej, ni ser inte. Det är som hemliga jobb. Det andra småbyket viker och pekar finger från långt tryckt håll. De flyr ur vägen och skriker: Tvival för stort styrt troll. Men hon var vänögd och mildögd och såg mild på mig, gamla klumpkloss, fast jag är ondögd och vildögd. Och allt gott, flykta bort för oss. Lambis har aldrig fallit i glömska, inte ens då showen lades ner. Vissa människor kan helt enkelt inte hålla käften. Sixten Lambie är en sån. När showen lades ner blev det istället tv och radio för den gamla atleten och hans bror. Har inte märkt det, du Sigge Gustafsson som är fruntimmers karl? Att kvinnorna för det mesta inte stel i nyperna numera än ska smeka en karl på verkligt sätt. Och jag tror nästan det beror på diskmaskiner och alla attiraljer som de har. Alla sådana där nymodigheter som de sparar på krafterna på. Så de kan knappast behöva använda händerna. Och smeka en fin gryta, hälla en kopp eller någonting sånt där när man diskar. Det ligger någonting av själ över det där för en kvinna. Och då förstår ni på natten då hon ska ha lite trevligt med sin älskare och sin man eller sådär. Så duger hon inte till att ta smeksamt på honom en gång. Det där är egentligen att gå tillbaka, så att säga, det också, inte sant? Så här sjunger en skogsarbetare, en Kurt Lambie. Han ska nämligen gå så att han går in i folkets hjärtan. Sorgeliga saker hända än i våra dagar min sann. Sorgeligast är nog den om fröken Madigan. Vad kommer det sig att det blev ni två som hamnade tillsammans då? Ja, genom att det är så att vi är ogift bägge två. Det har en viss sydelse. Ja. Men att ni är ogifta då, det är väl... Ja, det kan många ta. Och Kurt har varit känd för att vara en sån hemsk runt i mitt barn. Jag får tala själv. Ja, tala nu. Ja. Ja, det är klart att det är många som undrar på det.
att gå en boykott. För det har väl inte saknats anbud inte? Va? Det har väl inte saknats anbud? Nej, för fan har jag hört mig från timmen. Ja, det är många det. Men du har aldrig fastnat för någon eller? Nej, inte riktigt. Inte. Ingen som dög? Nej, jag kanske inte säger så. Nej, han tog inte det som bjöds. Ja, just det. Men har du saknat det då och inte varit gift? Nej, inte då. De är ju kvinnor bra på sitt sätt. Men filosofin, det är någonting mycket högre än så. Och det var en grekisk filosof, jag tror det var Platon, som sa så här. Kvinnan är till för att göra mannen sämre. Och det ligger någonting i detta. Det är hemska ord, men det är sanna ord. Kvinnan är till, sa filosofen, för att göra mannen sämre. Huset i Håkmark, Kurt och Sixtens hus, liknar inget annat hus. Så mycket kan man säga, och så mycket mer finns det egentligen inte att säga. Det har dock hänt att en och annan byråkrat fått för sig att bröderna Lambi ska flytta till något mer modernt. Ja, vi har dem på lur att vi ska flytta. Det bestämmer vi själv. Och alla hus de har erbjudit oss, förstår du. Det har varit så. Det var det utan elställning och skorsten. Och det måste det vara. Ja, det måste vara det för att det ska kunna kallas för hus. Men folk i allmänhet, de godtar det. Vad skit som helst. I den här byn ska det byggas nu en hel rad med radhus. Utan skorsten. Utan elställning. Allt fattas. Och folk är så tokiga, de som inte vet bättre, de godtar sånt där. Men vi är kulturmänniskor, vi vet hur det ska vara. Det ska inte vara en tom hundkoja. Men det är inte så modernt det här huset. Ja, men så modernt behöver man inte vara. Kungliga slottet är inte riktigt modernt heller. Ni saknar inte modernitet? Nej. Och kan man kalla det för modernitet? Att det inte finns spis och skorsten. Då är det ingenting, förstår du, att gråta över. Det är ju ingenting att längta efter sånt. Hästskobrytarnas tid tog slut. Den kungligaste av sporter fanns inte längre. Karl den store var död, liksom den väldige luxemburgaren John Grytt. Sixten var ensam kvar. Det var den våren som knopparna brast så det ekade i Håkmark. Det här är mina ord. Kultur. Det är kortfattat, men jag tror att det är ganska bra. Och innehåller allt i fallet. Kultur. Kultur är gamla anor. Uråldriga seder. Historiska grunder. Är traditionernas Grand Prix. Det är nu det. Det är kultur. Kortfattat och bra. Jag ska ta om det. Kultur. Kultur är gamla anor. Uråldriga seder. Historiska grunder är traditionernas Grand Prix. Det är kultur. Men det är nästan ingen på jorden nu som kan förklara det. Det blir bara så det, prat, kringprat. En kväll i en gränd, när natten faller på, jag möter dig till sist ändå. Och mitt hjärta flammar av en hetsig glöd. Räck mig handen och låt oss aldrig skiljas mer. Nu får Sixten läsa upp något dikter. Jaha, ska vi som lite avkoppling ta lite halvekivoka historier. Då får de ju på tv-experterna där välja själv vad de tycker är mest passade halvekivok eller vad som helst. Ja, låt höra. Ja, jag tror det. Tillbedjan. Den här har jag kallat för, det här bitarna har gjort själv. Naturligtvis. Ja, tillbedjan. Jag önskar att din lovsång sjunga.
med hand och tunga. Jag ser dig som en ros i vas, frånsett att du är rätt as. Vore du min lilla brud, jag klädde dig i änglaskryd. Du har gått bort en del bokstäverna här, så det är lite svårt här. Att alltid lyda driftens bud, sända utav syndens gud. Jag aldrig några hänsyn tager, men för mig är du härligt fager. För dina saftigt hemliga behag, jag alltid varit svag. Man ska veta vad en man går för och en kvinna ligger för. Så det här är ganska ekivoka dikter. Ja, en del utav det, men innehåller filosofi, förstår du. Det är inte vanliga ekivoka dikter. Har du haft någon uppläsning någon gång? Läst upp dikter? Nej, det är bara för vissa ena som vi är bekant med, som utgör det. Men det är inte annat för öppet. Inte. Varför inte det? Men jag ska ge ut en bok, förstår du. Men det är en annan sak. Då får de läsa när de får höra det då. Kan man inte läsa upp sina dikter offentligt? Jo, så mycket som helst. Det kan man visst. Men jag menar, då får de ju ännu mer i vidare fält reda på det. Sånt där. Så här. Den här biten heter Kilimanjaro. Vet du vad Kilimanjaro är? Mm. Vet du det? Det är ett berg. En engelsman i djungeln står i en månfens natt. En kvinnoskepnad ser en blänka matt i månens sken. Killa mig på Kilimanjaro. Och själv, du har en assegaj. Det ser jag nu i månens sken. Den är på spaj. Killa mig på Kilimanjaro. Hon stiger upp i månens sken. Känn på min hud, visst är den len. Mina höfter, armar, mina ben. Han känner allt i månens sken. Din hud är len. Den är het som kalla hari. Jag känner allt jag tar i. I månens sken. I hennes röst och ny hörs. Så längtans full och len. Killa mig på Kilimanjaro, allt blir stort och högt i månens sken. Ge mig hän, om du mig tar i månens sken. Killa mig på Kilimanjaro, en engelsman i tropikhjälm, en lustig en riktig skälm. Men nu säger han djungeltagen, han fångad är av naturlagen. En negerflickas kärlekslängtan väcker nu hans egen trängtan. Hans karaktär blir matt och len i denna natt i månens sken. Killa mig på Kilimanjaro. För brösten helst blir så stora då, som Kilimanjaro. En kvinnoskepnad ser han, blänka matt. Och stiger fram i månens sken. Känn på min hud, visst är den len. Killa, Kilimanjaro. Killa mig. Kilimanjaro, killa, Kilimanjaro. Jag kan se i månens sken.
ben. Känner allt jag tar i. Hett, hett, hett som kalla har. Killa mig. Killa mig. Kilimanjaro. Killa, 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 en riktig själ. Men nu är han djungeltagen, fångad utav naturlagen. Hennes röst från Englands bull och len. Jag ger mig här i månens sken. Om du gillar, gillar, gillar Kilimanjaro. Varför är Sixten Ambi så bra? Sixten Ambi, han är bra därför att han använder ett mustigt språk i sin poesi och oväntade vändningar hela tiden. Han skildrar alltså väldigt mycket sex i och för sig, men han gör det på ett roligt sätt, på ett drastiskt sätt. Och han säger själv att han inte, det är inte bara fråga om poesi utan också filosofi och psykologi, och det håller jag fullständigt med om. Är det därför han är så bra? Ja, han är en tung poet på många sätt och vis alltså. Det är på fundamentet det vilar, och det vilar tungt. Det tycker jag liksom är, säger allt om Sixten Ambi. Pungen är ju full av saft. Långt och stadigt är mitt skaft. Med spetsen kan man skära glas och sätta flickor i extas. Skarp och kortfattad. Du skriver ganska mycket om sex i dina dikter. Jo, du vet att det tar bäst på ett vis. För hur det än är, vet du, så ligger den där sexualiteten, alltså könsdriften, under folk i sina bästa år. Och även om de är gammal så ligger det där och flyter och far. Så jag tänkte att det är ett ganska stort inslag i människan som sådan. Därför tyckte jag att man kan köra lite på det där. Och gör den hellre, jag borde lite skarpare och lite vackrare. Om man säger så. Så det tar bra. Du Sixten, vad tror du att kraften ligger i din poesi då? Ja hörru du, det kan nog ingen svara på. Du vet att man kan vara skapad på ett sätt men inte veta varför. Men ska man gå längre då och svara direkt på din fråga alltså. Då finns det ingen människa som kan svara på en sån fråga. Man är skapad som man är och det är med jämt. Det är svaret. Det är svaret. Så enkelt är det. Ja, så enkelt är det. Ja. Jo då. Du vet att jag började tänka på ett annat sätt än folk i allmänhet när jag var 5 år. Jag var inte fylld av det heller inte. Då kunde jag slå professorer på fingrarna. Men du förstår, jag sa ingenting. Men jag märkte någonting. Och efter att pappa, det var en högintelligent person. Och så där och titta på mig, farskubben då. Jo, det visade. Anmärkten både i gott och ont.
men han förstod sig inte riktigt på mig heller. Och grannarna har aldrig förstått sig på mig. Genom att de tyckte jag var så hemskt ovanlig. De var inte van en sån pojke. Jag lekte ju med dem, att de var inte van. Du vet, det var som två skilda djurarter, vet du. Jag och andra människor. Och det kvarstår delvis. Men jag har ju blivit, om man får säga det, är mer erfaren och därigenom. På annat sätt, utveckling, ja, klokare, om man säger. Om man får säga så enkelt och vardagligt. Så nu förvånas jag inte så helt mycket. Det kan väl skillnad på mig och en vanlig medelmåtta vara så stor inte. Tänkte jag förr, men nu tänker jag inte så. Skillnaden är nog större än så, tänker jag nu ibland. Jag har ju tänkt tillbaka hur det har gått för mig så. De har inte varit rädd för mig precis, men hemskt avvaktande och misstänksam mot mig. Vad sätter du på min skor? Eller på den här nära stolen? Hur är det, får man fråga nu, hur klarar ni er själva? Har ni någon hjälp från hemhjälp eller hemtjänst? Ingenting. Kurt också är en av världens, jag hoppas skoja, en utav det skickligaste kockar som finns bland allmänheten. Är det du som lagar maten, Kurt? Ja, tack för det. Tala om att du fick medalj. Ja, ja, i lumpen. I lumpen, vi tar ju över. Ja. Men det här att ni inte har någon hemtjänst, va? Nej, fan vill vi ha något sånt. Ni vill inte ha det? Nej, Jesus. Det är inte alla som vill ha det. Är de bara större? Nej, ja, det är både och. Ja. Så låtsas de ska laga mat. De Kurt lagar mycket bättre. Ja. Varför ska sådana människor ha hemtjänst? Har myndigheterna varit här och frågat om ni vill ha sånt? Eller nej. Försökt tvinga på nej, er? Nej, men det är så. Nej, nej, nej. De känner oss. De känner oss myndigheterna. Ja. Ja. Ja då. Men vad ska hända sen om ni, säg om 10 år, vad gör ni då? Bor ni kvar i huset då eller? Ja, det tror jag nästan. Ja. Men då finns vi till på 10 år. Ja, det är 20 bara... år då? Ja, det är jag. Ja. Ja då. Man måste få överdriva också. Ja. Det får väl inte krydda. Tror ni om, jag menar man blir gammal och sjuk, långvård, kommer det hamna där någon gång? Tror ja, det är väldigt så. Nej. Du är inte sjuk på något vis än. Nej, vi är inte sjuk, inte ens i vår kuk. Nej, det är det. Låter betryggande. Ja, det gör det. Ja,